Bra retur och vill i första och det är 0-15. Bra spelat. Vi har 13 om. 0-13. Fin stoppboll. Vim Lillerö. 15-30. Lika. Nu tar vi in. 0-30, jag har blivit 40-30. Missa Per. Vi har 0-1. För alla tittare så är det ju, skriver alltid Willy och Pers som hemmatalag när jag sänder. Bra. Här. 15 av. Femton lika. Så vill det där. 15-30. Bra smash. 30 lika. Ganska avvaktande spelen så länge inledare. Gamla servicegame. Spelarna känner på varandra. Det är 40-30. Ja, game. Bra tålamod. Vet det.
1-1. Emil Lillerusor. Fel första serv. Sticker i gallret. Vi har 30-0. Långt på decentkorten den bollen. Vi har 40-0. Ut. Blanken. Med 1-2. Så vill ju och Pers första träning i året. Just nu är det stenhård försäsongsträning. Per kör ju upp här i Göteborg med Josef Elf. Och Willy kör ner i Helsingborg med skolan Andreas Lindesjö och Brödåker. Willy Pers ska serva. Enkel miss som ville där. Det är 0-15. Femton lika. Det är nära att Emil får tag i den. Den är ganska stabil till då. 35-15. Bra varierat. 40-15. Det är långa killar de möter. Bägge har en längd på 2 meter. Det gäller att smasha undan rejält. Bra studs i gallret och det är 2-2. Emil Locke server.
kort lag. Då med Lockes med sina 2 meter. Bra för att smacka ut. Femton lika. Mycket bra. Bra spelat av Willys, mer öppet läge. Lågt bakom nät. Hjalmarsson kan putta ner i hörnet. Som Emil Lillöde kommer att ha mellis. Jag har 15-30. Sätter lika. Backhand volley av Emil Lillöde. Vi har 40-30. Nu är framme vid matchens första golden point. Stannar. Tur i hörnet. Och vi har 2-3. Matchen på centerkorten är full gång med. Tror det är en ganska stor favorit till Adam Svensson och Viktor Barsjös där. Här har vi 2-3. Någon serv. Viljo Persson serv. Jag har inte riktigt koll på det, Oskar. Bra serve. 15-0. Bra fullt upp. Det är 13-0. Första serve. Thank you.
Då nätrullar av dansken där. Vi får inte in 30 för över den. Och det är 30-15. Rätt på Emil. Och det är 40-15. Vad står det på CC, vet du det? Nej. Ja, sett. Jaså, de var inte... 40-15. Då har vi trillika. Emil Sörva. Det är det. Den och Per Hatt. Vi har 15-0. Tarsa Willi. Noll 30. 30-0 nu. Kort lobb upp här. Där är Emil bortsvängt. Och vi har 4-3. Mycket, mycket snabbt spel. Lite för lite tålamod. Yes. On serve. 3-4. Tror att Willi och Per bör och lite längre bollar. Lobba lite mer högt på Emil Lilleöre. Paddelboll. Vinner de. En ganska enkel miss. Om Emil, men en bra boll. Vad killar?
15-0. Femton lika. Vi är alltså kval till Fape Race på Bombpaddel i Göteborg. Bra tempoväxlingar Per. 3-15. Bra, härligt! Fin stoppal. Nu är det 40-15. Såja, 4-4. Fortfarande väldigt mycket snabbt spel. Någon längre boll här nu med, men ett korta bollar. Se om Per och Willi kan byta upp spelspel. Å andra sidan så Per kanske inte hans grej att spela långa bollar heller. Vi får se. Sitter. Går ut. Vi har 0-15. Bra breakingläge nu. Grov missar Willi. Slarvigt. Lite för tidigt för att kanske gå på den där. Och det är 15 lika. Är det riktigt raggarpaddel? 15-30. Mm. Vill jag på här kan jag få. Mycket fin stoppall av Emil Lillöre. Ett vågat läge. Snyggt. 30 lika. Bra Per. 30-40. Men nu. Två breakbollar. Ta första. Mm.
Helt sjukt rädda danskarna. Mycket, mycket bra boll. Golden point. Vill ju Sverige ta den. Lång första serv. Perfekt läge annars för breakarna. Den går ut. Man slår bort det. Vi har 4-5. Yes. Per och Willy servar. Ställningen 4-5. Ut. Det är 0-15. Så vill jag där och det är 0-30. Tvärtom. Två breakballar nu. Jag vill ha ut egen serv. Kliver Per in. Och det är 15 lika. Bra Per igen. 30-15. Rätt lika, förlåt mig.
sidor med gallret. Och jag har 5 lika. Lilla utdelning så är den 0,30. Kunde vända med 4 raka bollar. Lilla reserva. Första serv. Femton lika. Femton 30. Med det breakingläge detta gången, jag tror. Tror det är melodin. Lobba högt bakom. Mimmi. Jag ville ha den. Men det är 30 lika. Nej. Slarvigt miss servitur. Det är 40-30. Och vi har 5-6. Och så. Vi vet att de kör ganska hårt, det ser lite tunga ut. Sen, men inte riktigt ta vara på chanserna. Tror på CC, där Barsjös och Adam Svensson tog den första set här. Här ställningen 5-6. Här vill du serva. 5-6. Fint slag. Rogli. Det är 15 år. Femton lika. Träsa lite gallret, sen så lite stillastående efter det. Bra städat av Per. Det är 35.
galen räddning. Emil Lillöre som gräver upp den i hörnet och det är 30 lika. Ut, bra tempoväxling igen upp här. 40-30. In ut. Viktigt. Och det är 6-6. Gå mot tiebreak. 6-6, förlåt mig. Det står 6-6, så jag kan inte skriva in 6-6 bara. Jag vet inte varför. Jag ska börja serva. Ja, ett break upp direkt. 1-0. Ett. Bra läge. Tillbaka bäckret i tajbäcket. Bra Per. 2-1. Danskan så. Olika. Och vi har 2-3. Viss frustration från Billisläger. Breakdanskarna, 2-4.
En serve kvar. Ställningen 2-4. Fel. Tre, fyra. Tre keppen. Sidomiss. 3-5. Viktig boll. Nu är 4-5. Mycket viktig boll denna. Ja, med en liten vässla just där, Håkansson. Och det är 4-6, två setbollar mot. Fem, sex. En setboll redan. Då har vi sett danskarna. 7-6 första. 6-7. Ja. Slöva bort dem. Vi har 0-1 i set. Vi tar lite paus. Det är 150. Ingen chans att någon har sagt 150. Det står på sidan. 100 fel och halv.
Här gör du rätt. Det är bra. Det är 1200. Yes. Första set till danskarna. Lite. Hackigt spel. Per och Vilja hade helt klart chansen, men de hade ledningen i tiebreaket också, men lyckas inte riktigt stänga till det. Så det går i andra sätt. Kommer Viljo upp här så börjar serva i andra sätt. 0-1. Jag vill börja serva. Jag gör Marsson. Bra på fötterna på Emil. 15-0. Kom igen nu! Bra serva Per. Bra på placering och den igen där. Och det är 40-0. Ja. Vi har 1-0. Ledning i andra set. Ja, 1-0, 0-1 set. 7-6 första förlorar man. Ut. 0-15. Per och Willi måste börja ta vara på misstagen. Bra volley av min lilla Lörö. Till 15 lika. Väldigt fin slag, Willi. Och det är 15-30. 30 lika, samma. Liknande boll som innan tidigare. Bra backhandvolley av Emil. Per har inte fått grävt upp.
Nu har vi två breakbollar igen. 30-40. Det var dåligt att tillvara dem. Man kan stänga till denna. Hinner vi ju upp. Den fick dem. Lite flyt. Stannar gallret. Vi har 2-0. Vill du släsa va? Bra spelat nu, Per Willing. 15-0. Nu var det 40-0. Fela mig. Det var 30-0 innan bara. Lite snabb på det. Synsk kan man kalla det. Vill lite på bana 4 och känner på den. Vi har 3-0. Ta lite paus. Ett jävla gäng som står här på sidan av banan. Allchef Johan Fors. Ja. Albin Olsson. Ja. Vi kör med det efter. Edwin Kondoring med. Mer lik mellan blandning mellan en sumobrottare och en Karelin. Det är vägarbetet som gör det så pass satt. Så det är några goda bullarna att spela. –0-3. Och Emil Lillöresor. Bra vinklar Per. Det är 0-15. Team.
Det står där, men får inte fatta den. Och det är 15.30. Tur. Det är 15.40. Det är vägkval. Ta på armbågen på Per. Annars var det bra läge för Willi det. Två bäckvall kvar. Måste ta tvara på dem hela tiden. Det är 30-40. Nytt. Vi har 4-0. Jag är 15-0. Den var Willi sugen på. Här kom som en katapult också. Med 30-0. Det är 15. Vägen penetrar i glaset. Men Willi ropa lite för sent. Eller Per upptäckte för sent. Det är 40-15. Nät, vi har 5-0. Fokus hela vägen nu. Vi återkommer strax. 6-7. 5-0 nu i andra set. Per Willi ligger under med 1-0 i set. Men leder andra med 5-0.
5 Himlocker servar, det är 15-0. En delikatess av Per Hjalmarsson. Jag vet inte vad det slaget kallas, men en gammal hederlig stekpanna, inläggning i nät. Det missar Willy. Det är 30-15. Lång första serv. Nätrullare. Första serv igen. Eller vet du, andra serv. Ja. Sista. Där de måste ligga. Och det är 40-30. Jag skulle andra sätt. Fipp kval. Bon paddel. Här missar Willy. Och vi har 5-1. Emil. Vill du släga servar? Så är det 5-1. Spelat. Vi har 15-0. Lika. Femton. Nu tar med min lilla öre. Sätt lika.
som använder sidoglaset. Det är 40-30. Sätt boll. Fram vid golden point. Sätt boll. Break. Lockless tar den. Trycker precis. Turen. Nu breakar de. 5-2. The last first set, and 5-2 now. The last one set ball, two set balls. Okay. So break to 5-2. It's finished. Other one. Yeah. 6-3. 6-3, 6-0. 6-3, 6-3. Yeah. It's better now, but I don't use the points to win. But it's same as Animal, but they played better now. They had 5-0, but yeah, we see. Everything is heavy now. They're training very heavy now, and so I think they should win this. I hope so. Let's hope so. Yeah. They should win this. Yeah. They will win this. Ett breakup, 2-5, Emil gör det serva. Njut. Och 15. Stånd, 15 lika. Hoppa. Lika. Golden point. Sätt boll. Igen. Vill släda ut. Ta nu denna. Mm.
har vi sett. Och ett litet jungfruskrik från Willys Läryd. Det är 6-2. Ett sätt. Ta lite paus. Återkommer till sätt. Yes. Tredje set. Vill ju Per börja serva. Ett set. Kort. 15-0. Bra volley av Willy. Djup ner på fötterna med bra skruv. 30-0. Ut mot 1-0. Per Willy, tredje set. 1-1 set. 6-7, 6-2. Emil Ocker servar. Bra. Ja, precis Patrik. 0-15.
Hampton Lake. Femton. Djup fin boll. Lillhörre. Fyr första sur. Bra Per. Jag tror att det är lika. Portress av Per Hjelmars. Breakbollar. Två stycken. 30-40. Första serv igen, var nät. Vi har break, 2-0. Riktigt, riktigt. Vill du släsa va? Bra Per Hjalmarsson. 15 år. Stöts. Det är femte lika. Kommer in lite danskarna. Snabba spel. Nej, 15-40 är det. Ni vann i första bollen, Willi. 15-40. 15-40, they won the first ball. The first ball, they won? Yeah.
15.40. Tre bakar från Danmark. Det är 40. Rafflande. Två bakbollar kvar för danskarna. Galen räddning av Emil Lillor igen. Vi har 2-1. Få ett om serv igen. Emil Lillor som ska serva. 1-2. Ingen riktig flyt. Okej, 15-0. Lika. Bra serv. 30 lika. En billigt som Alvin Jonsson säger. Två breakbollar igen. 30-40. Jag lägger och stänger dem här nu. Är med och lite emot. Golden point vill i slöjt vara.
Vi bräcker tillbaka. On serve, 2-2. Men det kan lite första set när man inte stänger. Break lägre. Farligt. Femtonal, den går i gallret. Bra bandeja, Willy. Med vänsterfoten. Det är 30-0. Stannar. Femte. Fyrtiofemton. Hanterat Hjalmarsson. 40-30. Sitter. Nu är jag 3-2. Tredje set. Vi går till lite pausvila. Det är 2 till Per och Willy. Erik Ockels tur att serva. 2-3 alltså. Träffar en Per. 15-0. Lika. Trettiofemton. Jobbig nätrullare. Fram och Willy där.
Jag tror att det är lika. Få bräck bara igen. Ja, jag vet hur den här, vet du det, andningen. Kan inte hålla andan tyvärr, David. Missar du kurva? Och det är golden point. Den här pingislungan. En fel. Nu tar de ytterligare en golden. Försökte hjälpa Willy hoppa där, men det gick inte. Och vi har tre lika. Noll 15. 0-30. Viktiga sjunde gamet. Helt rätt, Andreas. Kan inte hålla med. Nej, nej. 15-30. Bra tålamod ändå. Det är 30 lika. Bra serve. 40-30. Golden point. Härligt, Per. Mycket, mycket viktigt. 4-3. Det viktiga sjunde gamet. Jag tror inte du fick rätt, Andreas. Silvete på något.
Willy? Har ni spelat match då eller? Nej, vi ska träna. Jag går också upp på Jag tycker fortfarande ska vi spela. Jag har spelat tävligt. Gillar du det så mycket? Så är det bara 17. Jag tar ju fall för Nej, det är bara att hänga i. Ställningen 4-3 till Willy och Hjalmarsson. 3-4 till servarna. Willy fattig, men han får inte ner den. Vi har 15-0. 0-15 menar jag. Hjalmarsson på det. Vi har 15-30. 30 lika. Första serv. Får breakchansen igen. Kom igen nu då! 30-40. Ut igen. Framme vid golden point. Ska han byta taktik? Ska vi ta den? Tre, fem eller fyra lika. Det är två i rad. Fyra lika.
är helt sjuk nu. Det är 0-15. Här styr. Och det är 35. Game. 5-4. Vi är framme i tredje set. 6-7, 6-2, 5-4 till Wilhelm. En fyra till Wilhelm Per on serve. Ja, med tredje set. 6 breakchanser. Med tredje. Femton lik. Femton trettio.
15.40. Tre matchbollar. Där var det klart. 6-4. I avgörande set. Tattar för en kul match. Roligt att få möta danskarna med. Tackar för alla som har tittat. Vi återkommer imorgon. Jag hoppas jag studerar paddel sen. Ha det bra. Hej.